Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och den eviga gåtan, det ständiga mysteriet. Vem är Adrian Tiskevits pappa? Fortsätter. Och... Det är en väldigt bra fråga, kan man öppna ytterdörren? Det kan man inte. Nej, nu måste jag sluta upp med det där. Vart är du? Där är du. Shit, vad snabb du. Vart ska du? Gick du in? Du gick in i ventilen. Jo, det gjorde du. Okej, jag gjorde det. Men följ efter mig då så får du se vad som händer. Ja, jag ska. Alltså man är så långsam som pappan, man borde ju bara, alltså, släng dig ner för trapporna och allting. Ja, där är du. Du. Okej, det var omoget av mig. Det var ett prank, Andreas, det var bara ett prank. Det var inte ett prank. Det där var inte ens kul. Det var ett socialt experiment. Det var ett socialt, ja men då så. Vart har vi Stekos Panos? Där har vi Stekos, men ge mig Stekos Panos. Sådär, ni hör ju bra, vi är på alla språk. Ja. Yeah. Cooking for baby. Fick jag nu. Och jag vet att alla säger det här är risky business, Andreas. Adrian vill inte leva. Jag säger Adrian vill ha lite kyckling. Vad gör du? Varför står du bara där? Cook the baby. Cook the baby, men jag kokar inte baby, jag kokar en chicken. Rare chicken, så där. Galuk. Vadå, jag tänker inte döda dig om du tror det. Vad fan, har du låst den? Ja, det har jag. Jävla typ du är alltså. Jag vet, jag är en riktig sån där. Jag är den som är den. Nu jävla, jag tänker flytta hemifrån nu. Tänker du flytta hemifrån? Nej, det tänker du inte. Går och gå in i den. Du, va? Kan jag sätta igång den här? Ah! Uppenbarligen kan jag ju det. Där skulle det inte vara. Det där är inte jag. Men du är ju grön. Japp. Du vet, jag tycker inte om att bli... Tvättad. Nej, men gå inte in. Stäng inte dörren. Upp med färgen. Den här ska du inte äta. Vart är du? Där är du. Du är inte ens intresserad av färgen. Du vill ju att bilen ska starta, eller hur? Ja, men man kan bara göra det om man har nyckeln. Nej. Låt bli. Du behöver inte den. Mm, där man på allting. Där man på allting. Vet du vad? Du förlorar liv just nu. Du har ätit någonting. Har jag? Du har ätit någonting. Du förlorar liv. Jag behöver ge dig liv. Mm. Gör det. Herregud. You better leave, Andreas. You better leave, vart är du då? Men du har ju flytt, vart är du? Är du under bilen? Alla får rum under bilen, även pappor. Nej, inte jag. Det är ett gammalt ordspråk. Ja, men, allvarligt, vart tog du vägen? Alla får rum under bilen, Andreas. Men du förlorade ditt liv jättefort. Det såg ut som du hade ätit någonting. Ja, jag kanske hade ätit någonting. Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Eller i så fall gjorde det bara när jag button mash efter grejer. Åh, jag börjar få ont i magen nu, pappa. Jag börjar få ont i magen nu. Unge. Men du var... Där, va? Hur kunde du komma dit? Jag var helt säker på att du var typ i garaget. Jag var ju där en gång i tiden, men... If you snooze, you lose, daddy. If you snooze, you lose. Jag vet inte vad jag ska säga. Rematch up in nu this beach. Nu är jag som är baby boy. Mm. Babyborn. Kommer du ihåg de reklamerna? Ja, jag kommer ihåg dem. Jag tänkte ju säga inte sponsrat av reklamen från 1900. Ja, bra fråga. Nej, jag tänkte bara det var till sån uppståndelse där för att det var så smyg reklam och jag tänkte bara vi är inte sponsrade av Babyborn reklamen från 1996. Bara det är mycket möjligt att den gick då faktiskt. Ja, det är mycket möjligt. Nu har jag kameran på i ditt rum här, men du är ju inte där, så det är ju... Nej, det är inte. Men det är bäst att du går upp och kollar ändå. Vad menar du? Vad har du gjort för något? Alltså, jag borde varit mer noggrann vart du tog vägen, känner jag. Vad håller du på med? Ja, jag såg ju dig gå upp för trappan till exempel. Men om man säger så här, jag var på nedervåningen. Jag vet. Nej, du visste! Ja. Du ska inte bli ren, du ska vara smutsig. Jag här. Är inte en smutsig bebis. Här, ät en tvål. Okej. Okay. Men sluta! Tryck på den där jäveln! Nej, pappsen! Här, så. Jag gick igenom en ventil. Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde jag. Vart är du då? Där är du! Vet du vad jag undrar? Vad undrar du? Din luriga oj, jag missade. Jag undrar om det... Oh, kanske finns något bakom soffan att äta dammrottor eller någonting. Ja, snortar de kanske. Dammrottorna, ja. Mm.
Du är jätteduktig som försöker städa upp där borta, men som man brukar säga i babylandet, gaga gogo. Vart fan är du? Varför ligger en kniv där för? Som man brukar säga, jag är någonstans där jag kan dö. Nej, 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 nej. Jo, herregud, jo. Men släpp grejerna, du jävla dum farsa. Sådär, nu kör vi. Vart är du, Andreas? Ingen vet. Det är ingen som vet faktiskt. Vart det är många som har ställt en fråga, men det är verkligen ingen som har en koll. Vart är du? Jag håller på att dö. Nej. Nej, det gör jag inte, men jag kommer att dö. Rätt så. Vänta. Hur kunde du missa mig? Nej, du har... Tyson, jag klarar mig inte. Alltså, vart hittar du Tyson? Det där är inte bra. Ja, men nu den där farsan. Titta på den där farsans ansikte. Han är ju död bakom ögonen. Japp. Yep. Han kommer med en taser och tasar sin son. Jag fick nog, så jag taserade dig som sagt. Elchocker. Din psykopat. Japp. Yep. Alltså, kolla det här hemmet överhuvudtaget. Det är helt förstört. Jag åt ett batteri. Nej, men det, så nu går det på tid. Okej. Okay. Jag drack lite blekmedel. Nu går det på tid. Här, ta lite fruits. Fruits? Hey, jag vill inte ha fruits, jag blir död. Men du ska... Bort från den, bort från den, bort! Jag vill inte bort! Nej! Pappa! Här. Jag vill inte komma åt. Slänger bara saker på dig nu. Jag håller på att dö, bara så du vet. Nej! Jo, det gör jag. Men jag har ju tagit... Jag har ju chockat dig med en taser. Hur kan du dö? Jag kan dö? Ja, nu... kanske den där tasern gjorde någonting. Nu fick du ändå lite frukt, eller... Fick jag frukt? Ja, det fick jag ju. Nu fucking... kommer jag ner den, jag håller på att dö igen. Men jag dricker lite mer av det men här. Men gör inte det! Men det är gott, pappa, det är gott! Nej. Jo, det är det. Vet du vad jag är på väg nu? Nu är jag på väg någonstans där du kan följa efter. Gör vad du vill, det ser så roligt. Ja, jag ser ganska... Ja, men tack för att du puttade på mig lite. Nej! Jo. Alltså, fucking unge! Jag ska här igenom. Du ska inte följa efter, bara så du vet. Jag är på väg mot döden. Jag har en dejt med döden faktiskt. Jag börjar bli lila. Jag ska bara lägga mig här under så dö nu. Men vad fan? Du kan komma åt mig här under. Broken, broken. Ja, du går runt med en taser. Vad förväntar du dig att din unge ska göra? Gömma sig eller komma fram? Hörru. Den här ungen är sugen på målarfärg. Nej, men vad fan? Göm, göm, motherfucker. Nej, motherfucker. Motherfucker. Nej, motherfucker, vad fan? Jag kommer dö. Daddy wins. Daddy wins. Yes. Det är inte möjligt att det är 6 stycken kannor med 4 liter målarfärg i. Japp, men du vet att det är, it's good for you. It's good for you. Det är inte så onyttigt som folk tror. Alltså, kolla in den där bebisen. Den där bebisen... har den är, inte en bra farsa. Nej, den är grön och helt elchockad. Du får, ja. Du får försöka hitta den där tasen, Andreas. Jag vill hitta den, men jag vet inte vart den är. Är den på samma ställe, eller? Den måste ju vara random. Ah, ja, precis. Jag hittar den på olika ställen. Undrar vad som händer... typiskt tasers. Undrar vad som händer om bebisen hittar den. Ja, det undrar jag med. Men det ska du ju inte göra. Det ska jag göra. Nej, men det ska du ju inte. Jo, det ska jag. Nej, men så var det ju inte. Sen ska jag tasa mig själv i ballsen, tänkte jag säga. En bebis borde ju dö av det där. Ja, det borde den ju. Det borde vara ett sätt att dö på, inte ett sätt att liksom sakta ner någon. Man borde inte bli belönad för att sätta, vad är det, 2000 volt i en bebis. Ska vi säga 3 miljarder volt kanske, till och med. 3 miljarder volt, nu gick du till överdrift av det. Jag är bara en bebis, jag vet ingenting. Du vet ingenting, men du kan använda en taser tydligen. Jag vet ja, där inte. Är du, där är du, stäng den här dörren. Kan du inte kolla på övervåningen om det ligger en taser där, eller på hyllan där? På hyllan här uppe. Ja. Där ligger ingenting. Det ligger någonting där. Men jag vet inte vad. Är det ett batteri eller vad är det för någonting? Jag vet inte. Jag tror det. You grab the laser. Laser? Hur använder man den då? Du ska inte ha någon jävla laser. När jag använde tasern så... högerklickade jag. Högerklickade du med tasern? Mm. Men så får jag upp ett chattfönster typ. Och så måste jag fast. Jag gillar vad jag hör. Nu kan jag röra mig. Alltså det där chattfönstret, det är inte bra för det här spelet. Ta bort. Vart är du nu då? Du distraherar mig. Lilla Adrian. Vem? Du åt glas. Ja, Arda. Ja, Arda. Njam, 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 njam. Det var gott, får jag lov att säga. Bra glas du har där, pappa. Jag tycker du är jobbig. Jag hade gömt mig i tv-bänken. I tv-bänken? Ja, man kan sitta så här, låtsas vara en DVD-film där. Ja, just det. Ja, men det var det. Jag trodde du var en DVD-film. Ja. Vilken var det då? Du trodde att jag var under belägring Var det med ensam hemma, eller var det Dude, where's your car? Dude, where's my car? Under belägring med Steven Seagal var det.
Ja, det var det. Steven Seagal är för övrigt den bästa skådespelaren. Kommentera om ni håller med. Fast gör det på Kalles Instagram. Ska vi länka till Kalles Instagram här? Vi länkar till Kalles Instagram här. Kommentera er favoritskådis på Kalles senaste bild på Instagram. Jag är så glad att det börjar bli en grej. Ja, det är kul att vi bara kan slänga in det. Jag kan även visa upp här en bild på hur många... Ja, men hej där min son! Hej pappa! Hur många kommentarer han har på sin senaste bild tack vare vår lilla dunderspelararmé som... Den där kniven gillar jag inte att den ligger där. Jag gillar den. Den fick jag av min morfar. Jävlar vad ful det var när det satt. Hör det? Det ser helt sjukt ut. Ja, men det är... Ja, jag tror bena jag... Bena är typ i armhålorna. Precis, det ser helt vansinnigt ut. Vet du vad jag vill? Nej, vad vill du göra? Jag vill dö. Nej. Inte det... i verkliga livet, men i spelet. Jag kommer kasta tallrikar på dig. Var är du? Men vad i helvete? Vad i helvete? Glugg. Vad jag fan? Drack en sak. Ja, jo, jag vet inte vad. Nu måste kolla om det ligger en taser här. Det stod att det var blekmedel. Vart fan ligger tasern? Akta på dig, snorunge. Jag har viktigare saker för mig. Okej, gå och hämta tasern så går jag och dör så länge. Nej. Det får... Jo, men det blir bra. Här är mitt kontor. Ja, oh, ett kontor. Där inne har du säkert en taser. Borde ha det. Jävlar, ska dö. Här inne tror jag det finns saker som man kan dö av. Är det här någonting man kan dö av? Den där, alla tittare som tittar. Okej, okay. Alla tittare som tittar. Vad kan man göra med den här? Den här, den måste ju göra någonting med. Alltså, vart håller du hus nu? Vad beter dig nu, Andreas? Jag vet inte. Kan det ligga en jag taser in hos dig? Vad fan finns tasern då? Tasern. Give me the taser, bra. En stege. Går och dricka bensin. Dance. Åh, ja! Va? Jag har bensin på mig. Nej. Jo. Kasta ett ljus på mig, pappa. Nej. Kasta ett ljus på mig och säg att jag är en stygg pojke. Och så brinner jag upp och dör. Jag är i och för sig lockad. Händer någonting? Jag bara flyger. Vad händer? Vad händer? Du brinner, va? Brinner jag? Alltså, jag går inte framåt. Jag bara flyger. Hur ser ditt liv ut? Och vad händer? Mitt liv går neråt, men... Alltså... Det går inte ner så där jättefort som man skulle tro. Och där dog jag. Va? Hur fan sjukt. Alltså, jag är nöjd. Jag är också nöjd. Det är så här man avslutar ett avsnitt. Herregud. Jävlar, det blev fart på dig där. Ja, men alltså grejen var att livet gick inte särskilt fort ner. Men alltså, han var speedad. Han bara for framåt, jag gick inte eller någonting. Han bara for runt. Ja, verkligen speedad. Men vi får tacka för oss här och gillar ni Who's Your Daddy så får ni jättegärna likea den här videon. Och glöm inte att gå in på Kalles Instagram och kommentera på hans senaste bild, eran favoritskådespelare. Det får gärna vara Nicolas Cage, men det kan vara någon annan också. Det tror jag inte, men kanske. Nej, det kan ju vara Steven Seagal. Det kan vara Steven Seagal också. Men glöm inte att göra det, så syns vi snart i en annan video. Toodles! Hello!